kvällens sista race till Minna Special. Helena Buman tränar och här står Tobias och Eriksson. Grattis! Tack för det. Du gav hästen ett väldigt fint race. Ja, det blev faktiskt bättre än vad jag hade förväntat mig, men jag är faktiskt nöjd med löpningsförloppet. Ja, tror du skulle hamna punchet på det? Nej, men man vet ju aldrig i de här loppen, va? Men nu har jag ju så pass jävlig och sånt, så att det löser sig perfekt. Ja, du blev framdagen och kunde attackera när du ville. Ja, lite så med tanke på vad han gick sist, så då tänkte jag gå på. Det är 700-800 kvar också, så och han svarar jävligt hela vägen in. Vad säger vi om Midnight Special annars? Nu har han vunnit 2 lopp i karriären. Ja, han har väl börjat få utvecklas lite mer nu. Först när han har ändrat lite på utrustningen så, och att han har blivit vallad. Då börjar han förstå lite mer att framåt. Alltså. Vad händer med Zacapa? Thomas sa väl att han ska börja som Perpulpan lite till. Där då vet du lite för mycket. Ja. Grattis Tobbe! Ja. Tack så mycket. Tobias och Eriksson alltså, som vinner med Midnight Special. Helena Burman tränar.